Tjena, Daniel på Carcare Products. En lite snabb video här på en grej som många väntar på. Som jag har fått mycket förfrågningar på. Det är lite mjukare drill brush. Så Maxen har gjort att de har gjort en sån soft leather, en fabric drill brush. Du kan ha den både på läder och ja, tyg. All interiör så att säga då. Ja, kanske exteriör också, men framförallt interiör. Som har gjort ett set. Det finns 4-tums och 2-tums. Borste med där då. Så grymt upp den här. Så här ligger det alltså 2 stycken. Riktigt nice, supermjuka. Men ändå så kommer de verkligen göra rent yta. Men det är inget vasst överhuvudtaget. Så att det är ny drill brushet från Maxshine. Soft 2-pack. Grymma. Finns på kakaproducts.se.